glimt till läget och prenumerera. Idag kör jag Overwatch och Parismappen har kommit. Så jag har precis kommit in på väldigt länge. Alltså det var aslänge sen. 0 av 10. Här, 6 versus 6. Vi ses. Paris. Oh, är matchen redan klar? Eller typ en liten nu. Oh, jag har aldrig sett det här. Cool, bord, en bok. Det verkar vara rätt fint. Yes, det är så fint. Här är en point. Man vill ju inte fightas, man vill titta runt i mappen. Ooh, det här är fint. Ja, här är pianot. Vänta, jag ska byta arrow. Vi har sett folk på YouTube som har typ skjutit på den. Vem skulle det kunna vara? Det skulle kunna vara Diva, tror jag. Okej, man hör typ inte. Okej, jag tror jag ska in i pointen. Hur du nu? Sådär. Jag vill faktiskt titta runt i mappen. Nej, Reinhardt, du är för stel. Oh, men! Haha! Hit, vad fint. No! Skit, Rhinies. Händer det? Oj, Bob. Bob, jag vill inte att du gör någonting. Aj, OP. Vart är du? Nej. Där är du. No. No. Vad är det? Som jag tror jag springer på fram det där. Den dog. Alltså jag tycker den här mappen är jättefin. Det är typ så här jag vill bo när jag blir stor. Oh, men sluta! Vad är det här? Vad kan det vara? Nej, den är sönder. En blixtbåt, eller den såg inte jättelyxig ut. Hej då! Här är det helt mums. Fully operational.
Nej! Gå sönder! Jag skulle ha upp det nu. Haha! Nöjd att jag fick han, Reapern. Nej, det vill jag inte se. Jag vill inte det var som är klart. Inte så bra, men... Paris är tornet! Nej, oj, det är inte tornet. Haha, de kommer inte vinna. Vart är Yunri pushen? Första matchen, första win. Triple kill. Men jag kör en till match. Jag kommer lite sent in. Vem ska jag vara? Jag kör... Nej, vem ska jag köra? Orisa. Får vi se. Hej. Mycket bord. Robotkant. Bara... Jag vill in dit. Vilka det här? Känner inte igen. Så. Oh. Jag går lite om där. Oj. Oj. Där är någon. Nej, hoppa upp hit. Hoppa ner hit. Jag vet att det finns någon polisstation. Den vill jag hitta. No! Hon fick killen. Vad gör du, Anna? Ah, hon kollar in. Lite dåligt ställa. Eller lite till. Au, jag borde inte posta där. Men. Så! No! Nej, vad jävla.
Jag vet. Du borde inte döda mig nu. Yes. No! Du var låg. Widowmaker kommer inte att dö. Jo, hon kommer dö. Hon dör inte. Jaha. Hur mycket kill? Oj, bara tre. Hehe. Åh, jag tycker det är så fint. Eller det är bra kvalitet. Och där på polisstationen. Dit vill jag gå. Ja, men sluta turret. Åh, det där var nog sämsta stället. Men bort! No! Kanske dags att byta. Nu ska jag köra. Hanzo, kanske? With every death, yahi param basta vikta hai yahi param basta vikta hai vi måste komma in nu. Alltså jag dåligaste gubben för nu. Finns det någon avsnabb wrecking ball? Vart är du där? No. Nej, bort! Ah, ja, såklart. Defeat. Yes, jag kommer att hitta in den lite på. Jag vet inte vad det heter. Replay eller något. Tallier och så. Så vi ses. Nu är jag i en custom game och jag ska vara spectator. Och det är ingen match än. Så då kan jag åka runt och titta. Ooh. Det här var fint. Det var väldigt fint. På att se här. Vad det finns för spännande här. Ej, här är polisstationen. Här är olika så här, brottslingar. Oh. Vilken typ kam. Polisstation. Polisbilar. Kan man åka upp lite. Så vad finns där? Här kan man gå upp. Ett hotell antar jag. Ett fint målat hus. Ett hotgraffiti eller något. Att robotar ska döda. Men upp i skinn. Vad finns det mer? Parasol. Blommor. Kan man åka in här? Ja. Här var, vet du, hon som sjung. Där kan jag åka upp lite. Där hon. Lite fint här. Tavlor. Ett café med dem. Bakelserna. Finns det något mer här borta? Här stod jag förut. Här blev jag dödad. Vad finns det mer här? Jag önskar man kunde typ... Aha! Det kunde man visst. Kan man komma in här på något annat sätt? Ja, man spånas där sen.
tror jag. Lite mat. Lite bakelser. Här är en point man ska ta. Så det är en pointbana, ingen vad heter det? Payload. Här är piano man kan spela på. Lite fina detaljer. Lite coola parasoll. Dörrar. En trädgårdsrobot. Alltså det finns väldigt mycket på den här mappen. Mycket detaljer. Eiffeltornet. Kan man åka in hit. Här är lampor. Det där, jag ska till vad den här statyn var. Det var en ängel utan huvud. Ja, det var här. Kan man gå in hit? Som förra? Nej. Något skönt här. En liten så här choklad med marshmallow och grädde. Finns det något mer? En till piano? Det är jorden. Jordgloben. Inget mer. Men jag tänkte spela på piano, så vi ses. Okej, det här är sista saken. Så får vi se om jag kan spela. Det är ju som ett riktigt. Så, jag spelar en vers två gånger. Skriv gärna i kommentarerna vad det var för vers. Eller typ, vad det är för nå. Vilken låt eller nå. Men den här låten, den hör till en viktig händelse. Som var väldigt sorglig. Men skriv gärna i kommentarerna vad det var till. Men det var allt. Det var hela para... Alltså, varför säger jag paradis? Vad heter det? Parismappen. Men hej då! Tack för att ni tittade!